Och vad kul att se så många här. Vi behöver er verkligen för bredden i den här föreningen. Men för att bli toppalaget här tänker vi att vi delar in i lite grupper här. Så vi tar tjejer, går lite till vänster där. Det blir bra. Bra. Har vi någon homo-bi här som vågar erkänna? Homo-bi, tack. Lite till höger där. Då har vi några nya i Sverige. Anyone new in Sweden? Form a group over there. Over there. Thank you. Har vi några överviktiga här? Några överviktiga, då tar vi dem lite längre bort där. Ja, lite fort. Så ja, så ja. Yeah! Har vi några som är nybörjare? Som inte hajar grejen än riktigt? Ja, så åt det hållet då. Bra! Underbart! Då har vi toppat laget! Bara de bästa kvar!